Just putting the feeder hose into the back of the machine. We're getting water directly from the lake over there. Is there a blanket or get like a warm... Hey guys, we've got company. Let's just move away from Seth. It's a bear. It's a bear. It's fine. We're fine. Calmly walk over here. We're fine. You too, sir. Now, please. Let's just give the bear a minute. He's gonna move on. Just let the bear be. Whoa, what's... Sitting in my chair. Sitting in my chair. That is insane. It got that clean on a cold cycle. Okay, can we go back to work now, Mr. Ranger? The bear's now leaving. Okay, gang. That's good. It's clear for us to go back to set. It's a polar bear. All I wanted to do is use the wash. Du, det verkar som att mobiltelefonerna flyger bättre än Boeing. Ja, det går dåligt för dem. Då är det hemligheten bara för att låsa upp folk. Det går dåligt helt enkelt. Vad hemligt. Kolla på några fler som är ute och flyger. Do we really think this is some sort of dinosaur found off the UK Jurassic coast? Or is it perhaps something else? Something that they don't want us to know exists? Something that rhymes with Kragan. This is supposedly a plesiosaur, and it was found in the cliffs off the Jurassic coast of the UK. And boy, it sure does resemble something else that they tell us is just some sort of mythical creature that they put in movies. And if you're someone that still can't wrap your head around the fact that these guys existed, well, you just haven't seen enough of my videos. So let's do a little recap. Let's first take a look at what the 1946 dictionaries used to say. Dragons, now rare. Let's see what Alexa has to say about this. Alexa, how many dragon fossils have been found in the United States? The number of dragon fossils found in the United States is limited. Only 5 fossils have been discovered so far, limiting the knowledge about these creatures. These fossils are studied by researchers to learn more about dragon species and their evolution. While the findings are preliminary, they provide insights into the life and times of these majestic creatures. So the dictionary says they're real. Alexa says they're real. Several weeks ago in the UK, they found a fossil that looked like this, even though they called a plesiosaur. That sure looks like a dragon to me. And just a few weeks after that was found, CNN reveals that their scientist actually unveiled dragon remains. Not to mention how they're part of the Chinese zodiac with all real animals, and how there are over 30 verses in the Bible that reference dragons. And how my friend Lori sent me this amazing 1922 dictionary that just happens to have the word dragon in it. And let's see what it says. Is it going to say fictional character, mythical beast? Or is it going to say something else? Winged serpent. Now, the really funny part about all this is I think I changed the algorithm with that last post, because listen to what Alexa says now. Alexa, how many dragon fossils have been found in the United States? In the United States, there have been no fossils or hard evidence of dragons found or documented. Despite popular belief, there is no evidence to suggest that dragons ever existed in the real world.
However, this does not stop people from believing in their existence, and dragons are often used in fiction to create a sense of mystery and wonder. Entertainment only, though, people. I'm sure they would never lie to us about this and cover it up with just another dinosaur story to make sure that you knew that dragons were in the Bible and the Bible was completely legit. Entertainment only. There's a group of people that say that dragons were real, and I'll explain. So around the same time period in, China, South America, Africa, all these different Rome, all these places, images depicted people fighting dragons, right? And every dragon was slightly different, but it was all a giant scaly animal that could fly. So when you break that down, you think about the fact that large birds had a hard time being fossilized because their bones are so porous, right? So because bones, they have like hollowish bones, they break down very easily and they don't fossilize. Basically, they're saying the evidence is the reason there's no fossils of dragons is because they had bird bones and they were actually very delicate animals. But a handful of these small population of these giant flying lizards existed and basically encompassed all these different countries where they all depicted fighting dragons in their own way, and they were all killed off by, knights or whatever it is, and then didn't fossilize. That's why all these human populations around the world have depictions of them, because they did actually exist. Katter och drakar som flyger men inga flygplan. Ungefär så är det. Du, den här grafen tror jag på. Ju mer man lär sig om vad som har hänt, ju mindre trovärdiga är de som styr och ställer. Ja, lugnt kan man säga så. Ska vi tro på den där grafen då? Ja. Testikkelskador i kvinnliga idrotter har ökat. Plötsligt också. Plötsligt händer det. Men vad är det här då? Ja, det är något mer som är ute och flyger. Det är något som flyger, typ genom solen. Ja. Tror man inte vad det är. Varmt om fossingarna i den. Ja, det ser lite konstigt ut gör det. Men någonting är det som för i kring där i varje fall. Märkligt. Det finns mycket skoj, gör det du. Det här är väl kanske mindre skoj. Mindre skoj, ja. Brittiska hjälparbetare som har varit i Guatemala och blivit åklagade. Ja, de har varit där. Och sen har de blivit åklagade för barnbrott. Save the children, det låter ju bra. Ja, det låter jättebra. Och så ska man vända upp och ner på det då. Det är som vanligt, hör du. We've had numerous strikes, numerous attacks, numerous genocides. But this time, I would claim that the Zionist narrative on world media platforms has been absolutely debunked. Some of my friends who are producers in BBC or Sky, they tell me that they are struggling to find anyone who would come on screen and defend Israel outside, a core of about 8, 9, the Israeli ambassador being one of them, or the spokesman of the Israeli army being another. Outside of that particular bunch, no one would be willing to come on screen and defend Israel. Ja, det går inte så bra för Israel just nu. Det är fler och fler som tycker att nej, nu får ni faktiskt då skärpa er. Ni har gjort lite för mycket. Spaniens premiärminister är väl en av dem. Han tycker att EU inte ska handla med Israel där. Nej. Handelsblockad mot Israel tycker han. Och Italiens Meloni, hon har stoppat det där med att skicka vapen dit. Var det före eller efter att hon drog dagens lina? Inte en aning faktiskt. Är hon är lite upp och hon är lite ner. Och så där. Man vet inte vad man tror om. Men vi får ta, när jag säger något bra så... Ja. Men det finns de som inte ger upp. USA, de har precis här i veckan skickat militära trupper till Israel. De har skickat människor också. Inte också. Bara vapen. Nej. Och så hoppar vi till Norge och Kina. Norges statsminister åkte till Kina. Jaha. Jag tycker att Kina det är ett bra land. Det ska vi handla så mycket som möjligt med och samarbeta möjligaste mån, tyckte han. I Sverige får vi bara höra att Kina är ett stort hot. Ja, men Deep State Kina har nog varit ett stort hot. Det har de säkert varit. Men det kanske finns de som kan tänka om och tänka rätt. Ja. Eller tänka på annat sätt i varje fall. Men inte Stoltenberg. Nej, nu får du inte kräva för mycket. Man heter inte Stoltenberg för intet. Nej. Trussel mot NATOs sikkerhet och värdier. Jag har lust att ställa några korta kontrollspörsmål om trusselen från Kina som NATO är bekymrat för. Hur många land har Kina greppat in i militärt de sista 40 åren?
Det vi ser är att Kina tar sig till rätta i... Vi kommer till det, men hvis du svarar på det spørsmålet. Hvor mange land har Kina grepet in i militärt de siste 40 årene? De har varit inne i Vietnam. Svaret är 0. De 40 årene här har de inte grepet Vietnam gick de in i? Det är tidigare än 40 år. Ja vel, men det är i alla fall... Ja. Så hvis vi håller oss till den tidsrammen. Hvor mange land har Kina militära baser i rundt omkring i världen? Ett fåtal. Ett land. Djibouti har de en konkret militär base som de har byggt ut. Den är stor. På motsatt sida har USA angrepet minst 13 land i samma period. Amerikanerna har 750 baser i minst 80 land. Många av dem på dörrstocken till Kina. Likeväl så menar du att det är Kina som utgör en trussel. Ryssland är vår fiende. Tyska spioner. Ja, de tyska spionerna är inget hot mot Ryssland då, eller? Nej. Thomas Haldenwang, som är chef för den interna säkerhetstjänsten i Tyskland. Han hävdade att Ryssland försöker splittra det tyska samhället med hjälp av befintliga sociala frågor. Ett stort problem, ett stort antal människor i vårt land, särskilt ungdomar, som inte längre konsumerar traditionella medier. Berättar han för lagstiftarna vid ett tillfälle. Jag tycker det visar väl på intelligens. Ja, och sen säger han också, vi måste etablera den enda sanna världsbilden. Konsensus. Ryssland är vår fiende. Ja. Det är en syn som underrättelsetjänsten har haft i många år. Ja. Kanske är det dags att byta ut den. Man kanske kan tänka sig att tänka om det också lite ibland. Ja. Fast det är svårt. Ja, hamnar vi i England. Och där förstår du, där får man akta sig för att skriva saker. Damen här har väl skrivit någonting. Jag vet inte om det var på Twitter eller Facebook. Men hon skickades 30 månader i fängelse för det i varje fall. Fast hon hade skrivit så hon hade tagit bort det direkt, men det hjälpte inte. Men det är ju jättebra, för då vet man ju att vi ska inte använda sociala medier då till att uttrycka någonting. Nej. Hallå. Och sen har vi också fortfarande i England, den här mannen stod utanför en abortklinik och bad lite tyst. Han var inte ens, det lät inte ens om tydligt. Han var tyst, han bad för sin döda son utanför en abortklinik och då blev han dömd för tankebrott. Jag gör tankebrott hela tiden. Det är livstid här. Japp. Right Honourable Dame Jacinda Ardern for services to the state. It's a huge honour, you know, I feel really humbled by the chance to be here with my family, and really I see it as an acknowledgement of them and of every person I worked with and of everyone who supported me, and that includes a very large number of New Zealanders. I remember some years ago now, Prince William telling me about the idea of the Earthshot Prize, and then to see what he's created. It's not just a prize. For me, it's the movement that I think is so important, about telling every single person out there that we don't have to wait for this catastrophe to happen to us, that there are things we can do and that are being done. Från ett stolpskott till ett annat. Japp. Men herregud, alltså ursäkta. Jag blir så trött. Ja, förlåt. Ja. Ja, Zelensky, han säger nu att han är i krig inte bara med Ryssland utan även med Iran och Nordkorea. Så han har fullt upp. Det har han ju då kan han ju inte säga att han vill bli medlem i NATO. Nej, det kan han absolut inte. Säga kan han ju göra, men det kan inte men han är ju bra korkad, för han har ju inte läst reglerna. Nej. För du får inte vara i krig och bli med i NATO. Nej. Och nu har det börjat rulla på lite grann. Jag menar, det här har vi vet hur länge som helst. Det står Sveriges Radio. Har vi Sveriges Radio-grejer? Ja, Sveriges Radio säger att ukrainska män blir tvingade att gå med i det militära. De blir tvångsrekryterade. Och inte bara att i Sveriges Radio utan även i Expressen. Nej men hoppsan. Och de skrivit om att de släpas ut från nattklubben till armén. Alltså det här med att vara journalist idag i Sverige, det handlar om att vara typ 7 på bollen. Ja, det är jätteroligt för att jag säger att de hittade det på sociala medier. Ja, det var på Jag hade sett det för Expressen, kan jag ju säga. Ja men snälla, det här pratade vi om för 2 år sedan. Ja. Det här är ju inte ens nytt. Nej. Det är ju nästan så att kriget är slut. Ja. Eller nästan, det är nog det. Det kan det inte vara mycket kvar. Det finns en del nya ukrainare i varje fall. De behöver inte bekymra sig så mycket om att gå ut i kriget. Nej, det är bra.
gatudisco. Ja, det kan man säga att det är. Men de är inte nöjda ändå fast de får en gatudisco. Är de inte? Nej, för priserna är så höga i Ukraina. Så de är vana vid lägre priser. Nej. Och ändå så är det så väl förberett att alla skyltar och så är på hebreiska när de kommer dit, så de borde vara jättenöjda. Ja, för då är det lättare att läsa. Ти була права, в Умані все на євриті. Всі магазини, коротше, всі маркети, всі підписи на євриті, на українському взагалі нічого немає. І ходять тут, подивися, євриченята. Все, глянь, всі названня, вообще, глянь, все підписано на євриті. Ось все написано, диви. Тут ж вообще тут нема нічого по-нашому, по-українськи. Я просто в шокі, блядь. Вообще, всі об'явлення, всі наклеї, ну все на євриті тупо, вообще. Ось все, коротше, Віка. Все по-єврейськи. Все по-єврейськи, все. Вообще, собака теж по-єврейськи балакає. Va? Ja. Alla skyltar är på hebreiska i Ukraina, men inte på ukrainska. Nej. Eller på vissa ställen i varje fall. Det här är från det ställen som men där hon gick runt och filmade. Ja. Det är det nya projektet. Jaha. Heavenly Jerusalem, eller himmelska Jerusalem, som de har hållit på nu med. Börja implementera ungefär 2014 i Majdan-revolutionen där. Oj, vilket sammanträffande. Ja, vilket sammanträffande. Jo, det går bra. Det går att googla det här Heavenly Jerusalem om man vill veta mer om det. Om man vill veta mer så kan man fråga sin närmaste rabbin också. Vad bra. Ja. Israel 2.0 även kallat. Och det ska då vara i den södra regionen och dessa. Det kan jag inte uttala. Sapro, Cherson och jag kan inte uttala dem. Nej, det är ingen som kan. De södra regionerna i varje fall. Och då börjar de 2014. Första 5 åren ska det vara en ruttnande nedbrytning av de befintliga systemen. Och sen då efter 19 då ska de ägna sig åt förstörelse och fragmentering. Och de kommande 5 åren efter 2024 håller på att formatera om. Då gör de om. Jaha. Ja, fram till 2029. Och i slutet av 2029 är planerat att omkring 5 miljoner judar ska anlända till det nya hemlandet för att bygga det nya Jerusalem. Jaha du. Vet du ukrainarna om det och har de sagt att så här vill vi ha? Jag skulle inte tro det. Speciellt inte med tanke på att en av reformerna där ingår att de ska avfolka. Nu börjar det låta som andra världskriget. Ja. Då bör avfolkning av befolkningen vara grunden för medborgarnas välfärd i det framtida Ukraina. Reformens huvudprincip är att ju mindre befolkningen är, desto högre är BNP per capita. Därför är den viktigaste vägen för reformen en stadig gradvis minskning av landets befolkning, medger i Berkut, och det är han som är upphovsman till hela projektet i Berkut. Det finns inte bara för många ukrainare, de äter för mycket också. Jajamän. Och ukrainarna studerar för mycket. Ja, så de kommer på vad de ska studera, de ukrainska barnen. De ska studera någonting som heter Kavundagen ska de ha. Jaha, ja. Men det var bra. Ja, och Sybuldagen. Och Kavun, det är melon. Va? Ja, och Sybul, det är lök. Så de ska brodera, äta lök och melon då? Ja. Men de judiska barnen ska ha fysikens dag, kemins dag och programmeringsdagen. Det handlar alltså om att fördumma folket? Ja, de få som får vara kvar, de kommer att bli fördummade. Vad ska de ha hela skiten till då? Det kan man undra. Tydligen så ska de ha det för att då är det jättelätt för dem att skjuta missiler och kärnvapen från Ukraina ner på Syrien och Irak och Iran. Rakt ner där. Om Turkiet protesterar så bombar de dem också. Släpper de ett par lite tidigare bara. Tack vare Krim så kommer det att bli jättelätt att göra det. För de ska ju ha Krim också förstås. Ja, såklart. Ukrainas segerplan ska diskuteras när NATOs försvarsministrar samlas i Bryssel. Ja, här står han och gnuggar sina händer. Rutten.
Ja, de tycker då att Ukraina ska vara med i NATO. Eller Ukraina tycker det i varje fall. Vi får se hur det blir med den saken. Serbiens vice eller verkställande eller vad det heter, minister, han säger det att väst vill besegra Ryssland. De vill inte alls, de är inte intresserade av att hjälpa Ukraina. Nej, de vill inte ha fred. De vill slå eller klå ryssen. Men det är inte möjligt att klå en kärnvapen superpower, säger han. Och det har han nog rätt i. Ja. Vi har ju 2 andra kärnvapen superpower-nissar. Vi lyssnar lite på dem, för de har bra saker att säga. Ja. So is Kamala doing okay? Nope. She's down, Joe. I think they found out that she's retarded. And now we're basically fucked. Trump is killing us at the polls. So yes, we're going to lose Joe. Damn it. Wait. What if I come back to run again? As candidate? Yeah. Well, let me put it this way, Joe. The only person in this world who is even more retarded than Kamala Harris is basically you. So no, Joe, on, man. You're Just not going give back another yet. shot. Let's let it all play out. Okay? We'll talk later, Joe. Okay. Women look... Det är lite frågor om donationer som flyger från Sverige till Clinton Foundation. Ja, men de har väl dåligt med pengar som behöver. Han skulle betala sina räkningar, var inte det han sa? Nobody can dispute the fact that we need. Oh yeah. Ja, nu säger de att amerikanerna har inte så stort förtroende för deras medier, nyhetsmedier. Nej, de skulle lära sig av Sverige. För i Sverige har folk förtroende av nyheterna. Tänk på TV4 som ska ha nyheter hela dagarna nu. Det kommer till sen. Det blir bra. Ja. Oj, de slipper att få tittare då. Sen har vi FEMA. Ja. De går från klarhet till klarhet. Absolut. Tror du att de där FEMA-anställda är legosoldater? Ja. Jag tror ju inte att de är hjälparbetare. Nej, alltså det är verkligen riktigt, riktigt illa efter den där Helene-orkanen. Massor med döda människor. Och nej, fy fan. Alltså jag lider med dem. Det är bedrövligt rent ut sagt. Men nu vet vi i varje fall vem det är som har skapat de här. Tizal katal imrati. The rain falls fast. Boom! Like in Florida now. Hurricane over there. Yesterday the pro-Palestinian dance over there. Today Hashem destroyed the place. They want to learn the hard way, they learn the hard way. You let these Nazis demonstrate, one day this place will be destroyed. That's how it goes. You get Hashem angry, expect consequences. The United States made a decision against Israel. A few days later, New Orleans was all flooded. Some Christian leaders spoke. They say every time we do something to the chosen people, immediately we have a natural disaster. Someone made a video of every decision the Americans made betraying their best friends, the best ally, Israel. Immediately Hashem responded with massive tragedy here. September 11, the New Orleans, typhoons, hurricanes, all kinds of things. Someone Christian made a video. You have to see. It's unbelievable. Why? If you decided to be a friend of the Jewish people, of the Jewish state, friend has to be a friend all the way. Not sometimes, yes, one day you're against, one day you're with them. The only reason we didn't attack Iran now is because of America. They do not let. We will give you diplomacy protection, we'll give you extra, we give you this weapon and that weapon. You need to wait until after the election. You will destroy it for us. If you're going to start a war now, there's no chance for Chameleon to win the election. Vill du se Donald Trump på podcast hos Joe Rogan? Ja, det kan ju vara intressant kanske. Men de får väl slåss om det då, för Harry ska visst också vara där, säger hon. Samtidigt då? Ja, det vore ju intressant i och för sig. Hon har ju precis nu gjort en intervju på Fox som väl inte varit någon höjdare. Det är ändå att prata om, det är därför Trump är emellan om det, för han pratar bara om honom hela tiden. Ja, har man en idol så hör man. Exhausted of Brett. More than 70% of people tell the country is on the wrong track. They say the country is on the wrong track. If it's on the wrong track, that track follows 3.5 years of you being vice president and President Biden being president. That is what they're saying, 79% of them. Why are they saying that? If you're turning the page, you've been in office for 3.5 years. And Donald Trump has been running for office
But you've been the person holding the office. Come on. Madam You Vice and I President. both know what I'm talking about. You and I both know what I'm talking about. I actually don't. What are you talking about? What I'm talking about is that over the last decade, But you're people the have lever of become. power. But listen, over the last decade, it is clear to me, and certainly the Republicans who are on stage with me, bottom line, he has repeated it many times, and you and I both know that. And you and I both know that he has talked about turning the American military on the American people. He has talked about going after people who are engaged in peaceful protest. He has talked about locking people up because they disagree with him. This is a democracy. And in a democracy, the President of the United States, in the United States of America, should be willing to be able to handle criticism without saying he'd lock people up for doing it. And this is what is at stake, which is... Ja du. Ja, man vet inte vad man ska säga. Nej. Men i vilket fall så tycker hon ju det att Trump, han tänker sätta dem i fängelse som inte håller med honom. Som har peaceful protest. Men hon måste missuppfatta. Hon pratar ju om vad hon håller på med. Ja. Och vad Biden står för. Ja, precis. Den här kvinnan, hon har då bett utanför en abortklinik. Hon är alltså pro-life. Och henne stoppar de i fängelse nu 3,5 år. Ska hon stå i sitt fängelse för hennes böner. Peaceful protest. Ja, så hennes man då, han blir en ensamstående pappa. För hon är på väg till ett federalt fängelse och ställa in sig för 3 år. Jag vet inte. Hur kan det ens vara något som Trump då ska belastas för om han skulle göra detsamma? Jag vet inte. De går ju före liksom. Ja, de skulle väl ha protesterat på något annat sätt eller för någonting annat kanske. Tvärtom. Om man går runt och skriker att vi kommer och vi är ute efter era barn med en Pride-parad, det är helt okej. Ja. I hennes värld är den också. Men hon har en bra agenda för svarta män. Ja, det har hon. För att skapa möjligheter för svarta män. Först så ska de få jättebra lån. Ja, de behöver inte ens betala tillbaka. Nej, inte ens det. $20,000 ska de kunna få låna. Nej, 1 miljon. Nej, det är 1 miljon olika lån. Aha. Men helt gratis till $20,000. Utan att betala tillbaka med ränta eller någonting. Och de ska utbildas så de kan få bra jobb. Ja. Och de ska få skyddade kryptovalutsinvesteringar så att de får bra med pengar. Ja. Och något hälsoinitiativ ska de göra. Ja. Och så ska hon legalisera marijuanan. För svarta män? Ja, bara för dem. Asiatiska är det körda och alla kvinnor kan ju bara gå och lägga sig. Det kan de bara tvärglömma. Ja, kära någon. Och sen så var det här med, som hon kör med, att man ska inte belastas av det som har varit. Och försöker alltså utradera landets historia. Det är där det går ut på alltihopa. Vi såg den där stapeln. Så hon är väl i botten där nu. Ja. Och urbefolkningen börjar protestera mot det här. De vill faktiskt få fira där de har firat tidigare. Ja. Nej, det där är ett skådespel utan dess like. James O'Keefe då, vem har han träffat? Ja, eller en av hans anställda här har träffat någon som jobbar på Meta. Alltså Facebook och det här. Och är det så att du säger någonting negativt om Kamala, då blir det shadowbanning på en gång. Whoops, ligger illa till nu då. Ja, det kan ni få läsa lite mer hela samtalet där om ni vill det. Det här var lite otippat. Ja, jag vet inte vad jag ska tro om det där. Ja, eller Nicole Kidman, hon tycker att man ska supporta Trump. Nej, jag vet inte. Hon kanske tröttnar på insekterna. Kan vara så, hon vill ha ordentlig mat. En stek. Sen har du P. Diddy. Och det bara fortsätter och rullar. Det här var lite roligt. Han var arresterad i september. Och sen dess så har det dykt upp 6270 förseglade åtal i den federala kriminella databasen. Okej. Tro vad det kan bero på. Man kan undra. Man kan undra. Ja.
Ja, och sen Tim Walz. Ja, men du måste ju tala om han heter Tampong-Tim. Ja, Tampong-Tim. Han var lite i blåsväder i veckan. Det har kommit fram lite, någon som har skrivit brev och skickat till en kille. Han har jobbat mycket med sådana här barnutnyttjanden och jobbar med. Han är lite dumpen om man säger så, den här killen som har fått de här mejlen. Och den här killen skriver om att Tim Walz har utnyttjat honom när han var 16-14 år till och med var när han började. Det är inte bekräftat så jag törs inte säga 100% att det är sant. Men hur det än var så fick han i varje fall sparken. Han jobbade som lärare då. Och han fick sparken i varje fall. No tampong Tim sa de att sparka ut han. Ja, ungefär så. Så det kan nog ligga någonting i det i varje fall. Sen var han tydligen ute och körde lite för fort. Ja, men de tog inte alkoholprov på han först efter en lång stund. Ja, men han gick snett eller vad det var. 2000... Nej, inte gjorde väl han. Jo, han gick lite snett. Men. När han ställde upp till kongressen 2006 så ljög hans kampanjchef och sa till pressen att han inte var riktigt berusad. Han hade en öronskador från hans artilleritjänst som hade påverkat hans balans. Och då kände jag, det här med hans militära karriär, den har ju varit också uppe på tapeten. Det var mest bara bluff. Ja. Men hur den är, om han nu har gjort artilleritjänst så borde han åtminstone kunna ladda ett vapen. Ja, ett vanligt jävla gevär. Ja. Come out of your holes, you cowardly rabbits! Bang, bang! And I'll pour you to smithereenies! Come on out now and let me see the color of your sporting blood. Okay, drop it. Say your prayers. I'm gonna blast you. I know you in there. Come on out. Fattar han att den han kandiderar ihop med har faktiskt suttit in office de sista 3,5 åren? Man kan undra. You all know it. We can't have 4 more years of this. We won't have 4 more years of it. We won't. Ja, tror man visste vad han pratade om. Ja, det kan man undra. EU-land anklagar USA för valpåverkan. Ja, det är Ungern som säger att USA har varit där och påverkat dem lite grann. Men? Och inte nog med det, de säger också att att EU har varit med och påverkat också. Nej, det skulle de väl aldrig. Nej, för de är så förtjusta i Viktor Orbán så det är klart, det skulle de inte göra. Nej. Men Orbán själv är ju där och påverkar lite grann i USA nu. För att hjälpa Trump. Ja, det är han rätt i, tror jag. Jag tror det. Hoppas det. Ja. Och sen så EU medger att man inte funnit någon rysk valinblandning i EU-valet. Vad bra att man liksom har full koll då innan man går ut och säger. Ja, det är jättebra. Nej. Och sen har Musk spenderat lite pengar på något kuppförsök också i Venezuela. Ja, han vill starta den venezuelianska regeringen, nu sa vi det. Ja. Ja, vad ska man tro? Ja, vad ska man tro? Men några som definitivt påverkar valet i USA, det är IPAC. Alltså den australienska... Nej! Den israeliska propagandaorganisationen. Ja, de har lagt mer än 100 miljoner för att påverka valet där. Alltså det är ju så bedrövligt illa. Kan de inte hålla sig hemma och säga var och en och så är det klart sen? Det vore faktiskt ganska bra. Jag tror att vi behöver göra som Bashar säger, att vinner den manlige då är det slut på USA och det är slut på 3:e världskriget. Och jag tror vi har levt 3:e världskriget. Ja. Jag tror inte att vi har levt i ett krigslöst världen. Nej. Ja du, det här är helt otroligt. All right. This is what we are allowed to say. The female will lead to open contact. Do I need to say more? No. The male will lead to the termination of the United States and World War III. Jag tycker det är jättebra när de kritiserar och att det liksom är oansvarig pengarullning. Ja, Botkyrka som vi pratade om förra veckan när de hade hållit på med slottskonferenser och så var det någon New York-resa och
någon liksom misslyckad PR-kampanj när de egentligen skulle ge pengarna till. Och... Kommunalrådet Emanuel var jättekritisk. Ja. Fast det var han som hade beslutat om de här pengarna. Ja. Dåligt minne. Ja, kolsupare. Sverige blåst på 150 miljarder. Ja, det var en coronafond, EUs coronafond. Vi gav en massa pengar dit. Ja. Och så skulle man ansöka om för att få tillbaka pengar. Ja. Men det har vi inte gjort. Nej. Gav vi bara bort dem då? Vi gav bara bort dem. Det var Jonas Sjöstedt som var lite förbannad för det. Den vet jag inte vad jag ska säga. Men skitsamma, i varje fall han som kom på att nej, men vi har ju inte ansökt några pengar. Men nu ska vi nog få 40 miljarder i varje fall. Ja, men det var ju snällt. Då kan vi skicka det till Ukraina. Ja, det är klart. För vi har bara skickat 57 dit. Ja. Hittills. Det här har jag tänkt länge. Hur ska David Batra kunna stå på en scen överhuvudtaget efter allt det här? Ja. Det var ju tydligen så att han håller på med någon tv-serie om sitt liv. Oops! Det blir både det ena och det andra i den tv-serien nu. Han hade inte väntat sig att det skulle bli så här ungefär. Nej, för det kände han väl inte till någonting om. Nej. Ja, sen har vi Dumpen. Han var i tjänst den här polisen och han använde deras övervakningskamera på Stortorget i Malmö för att spana efter 14-åringen som han sexchattade med. Och sen så är han då åtalad för grovt dataintrång nu och för tjänstefel. Men han frikänns från tjänstefel. För sökande efter barn i sexuellt syfte ingår inte i hans arbetsuppgifter. Så han har inte misskött sitt jobb. Det kan väl bara vara i Sverige det kan hända. Va? Det är som motsägelsefullt så man vet inte vad man ska tro. Heja Dumpen. Ja, det verkar ju praktiskt. Läkare fakturerade vård på sig själva. Ja, då är det ju inte en heller. Och 42 stycken. Fått betalt för läkarbesök med sig själv som patient. Ja, men det är jättepraktiskt. Ja. Då kan vi översätta det till våran verksamhet på något sätt. Ja, tyvärr. Så jag får klippa mig själv då flera gånger om dagen. Nej, det går ju inte. Ja, då. Japp. Nu har vi en fransk intellektuell historiker som har kommit på det att om det nu är så att NATO vinner mot Ryssland, då går det åt helsike för Europa, för då kommer vi att vara underkastade USA i flera sekel framåt. Men förlorar väst så kommer Europa bli fritt från USA alltså. Ja, men det låter väl jättebra. EU kommer upplösas då, eller var det NATO? Eller ja, NATO ska upplösas. Ja, jag tror ju att både NATO och EU är slut. Men jag hoppas väl på det senare där. Japp. Kriminella HVB-hemmen har fortfarande inte stängts. Nej, det har ju varit mycket som helst om dem, men de har inte stängt. Men? Nej, det var svårt att stänga dem. Det är svårt. Ja, jag har en väldigt klar åsikt. Men jag tror inte att den passar sig i sändning. Och sen, nu vart jag ju förtvivlad. Årsprogrammet om kungafamiljen läggs ner. De vill inte berätta vad de har gjort sista året. Kan det vara så? Jag bara undrar, vilken kanal är det som har kört det? Det är inte TV4, va? Nej, det är väl SVT. Ja, det kanske är det. Ja. Det finns stöd för köttransonering för klimatet. Jajamensan. Ska de köttransonera klimatet? Ja. Ja, det är som det här experter, vet du. Forskare är de till och med. Nu klimatet får du inte äta något mer kött. Nej, 4 svenska forskare kommer fram till det. Hoppas de får dåliga löner då. Hoppas jag också. Titta på en film på Epoch Times som jag la en länk till på våran kanal. Och det, alltså den serien, det är helt otroligt. Ja, men den är bra. Den är jättebra. Litet pytteklipp här bara. Den planerade vätgasbaserade stålproduktionen i Norrbotten beräknas använda lika mycket elektricitet som halva Sverige. Den franska ståljätten ArcelorMittal har ratat teknologin och nu pausar även den tyska stålkoncernen ThyssenKrupp sina planer på vätgasbaserade stålverk. De svenska satsningarna försvaras dock bland annat av Göran Persson, tidigare statsminister och styrelseledamot för LKAB. Ja, det förvånar mig verkligen. De stora stålbolagen i världen har ju försökt länge att gå från experimentstadiet till industriell skala och inte lyckats göra detta. De gör så mycket bra för miljön. Så mycket? Ja.
halva Sveriges elproduktion. Men det är ju sjukt. Ja, och de får säkert rabatt också. Eller ja, de behöver inte betala fullt pris. Nej. Och här ska fossilfritt... Nej, fossilsnålt. Ja, till och med. Stål tillverkas med malm från Brasilien. Ja, men vad bra. Ja, men de kör väl med gröna båtar på grönt vatten. Och då blir det väl jättebra att ta det från Brasilien. Förmodligen. Hur löjligt ska det här bli innan folk börjar att sätta stopp för dumheterna? Och sen så det här med uranbrytning. Ja, vi importerar ju uran. Ja. För det har vi inte något här. Vi har ju det. Vi hade ju tydligen det. Då säger de att Oviken då har världens näst största uranfyndighet. Varför använder de inte den? Istället för, om de nu ska gräva i marken, kan de inte gräva efter det istället för hålla på med det där fossilfria stålet och fjanta sig? Ja, alltså vad ligger det där Oviken? Det är ganska långt norrut, va? Kan det vara tunnlar där som det är så att de inte vill att det ska riskera att kollapsa någonting? Jag har inte en aning. Ja, märkligt är det i alla fall. Man blir fundersam, man undrar. Jag undrar varför han vill ha höjd säkerhet. Känner han sig inte trygg? Nej. Varför inte det, tror jag? Jag vet inte. Jag vill inte ha en tomat i fejan. Lilla Kristersson. Handlar man med barn så kan det ju bli lite jobbigt. Eller är det så att man gör hela Sverige otryggt så kanske det också blir lite otryggt för vissa personer. Ja, så kan det ju vara. Man kan undra om det är så. Ja, inte nog med som vi sa förra gången att Sveriges NATO-medlemskap gör att vi är mer utsatta. Nu ska vi skicka iväg militären så vi får en massa luckor i försvaret också. Det blir som en tandlös tiger då. Ja, det är minst sagt. Mycket tandlös. Inte en tand kvar, det är luckor. Nej. Men sen har vi det här med batteribilarna. Alltså jag vet inte exakta sanningshalten, men jag skulle tro att det ligger bra nära. Ett batteri väger ungefär 500 kilo till en elbil. För att göra ett bilbatteri så går det åt 10 ton salt som ska bearbetas för litium, 15 ton malm för kobolt, 2 ton malm för nickel och 12 ton malm för koppar. Totalt 200 ton jord ska grävas ur för ett enda batteri. Och sen har de inte ens diskuterat då barn och gamla, fattiga som ska gräva fram det här. Nej. Eller djur och natur som får skada för litiumet. Ja, du. Och de ger sig inte heller på några valt. Nej, vi ger oss inte i första taget. De är liksom för stora för att misslyckas. Ja, herregud, du vet vilken katastrof. Ja. De ska ju öppna i flera länder, är det ju tänkt. Goldman Sachs. Ja, de ska hjälpa till nu. Mer. Ja, han äger ju det där. Han har väl laddat in 50 kronor förut, vad jag förstår. Ja. Resten är du och jag och vi andra skattebetalare. Jag blir så trött på det där. Och sen så ska de satsa mer pensionsfonder också. Ja, jag gör det, för det är väl tomt redan där. AP-fonder och AMF villiga att riskera mer. Hur kan de vara det? Det är våra pengar de spelar med. Och det ser ju en idiot att det här är kört. Ja. Och det här är fint. Ja. Första svenska fallet som vaknar med ny dialekt. Ja. Väldigt få drabbas av utländskt accentsyndrom, men de som gör det vaknar upp med en ny dialekt, ibland med utländsk brytning. Nu har Sverige fått sitt första diagnostiserade fall. Alltså jag har hört och läst om människor som har fått olika problem med skallen, alltså ett slag i huvudet, en krock eller någonting, eller vad kallas det där? Stroke, propp, blödning i hjärnan. Och de har vaknat upp, och jag vet en engelsk man, han kunde engelska, han vaknade upp och kunde inte engelska, han pratade flytande franska, vilket han aldrig hade gjort förut. Kan man inte få behålla det gamla språket också, så man blir flerspråkig? Jag vet inte vad som hände på sikt, men så här var det efter en tid i alla fall. Och då kan man ju undra, är det här någonting som sprutan kan åstadkomma? Ja, kanske det. Alltså en liten propp. Det har vi ju sett. Slämproppar både här och där. Ja, det är det. Nu kommer det en slämpropp här. Absolut. Apropå det. Ja. Pellepennan. Hur är det med det? Har proppen gått? Ja, slämproppen har gjort det. Ja, just det. Men han får ingen nytt jobb tydligen. Det blir tydligen ingen som vill anställa honom, så han är tvungen att starta eget. Tacka fan för det. Han ska jobba med utbildning. Nej, men så bra. Geopolitisk inriktning och utbildningar och bedriva rådgivning inom ledarskap. Då tänker jag så här. Han ska alltså ut och konkurrera med andra egna företagare i samma ämne. Men vad mycket bidrag får de och vad mycket bidrag har han?
Han sitter ju med orörd lön i många, många år. Ja, det här är inte rättvist. Nej, det är ingenting som är rättvist. Om vi ska vara ärliga. Och sen har vi Peter Hultqvist. Han fick lite frågor av AFS, alltså Alternativ för Sveriges partiledare. Och han springer väl än. Ja, det är bra nu, det blir ingenting. Du är en högerextremist. Vad var det som egentligen hände när Peter Hultqvist bytte åsikt i NATO-frågan? Jag pratar inte med någon högerextremist. Och det blir inga ansökningar om något medlemskap så länge vi har en socialdemokratisk regering. Varför blev det inget förbehåll mot kärnvapen i NATO-anslutningen som ni lovade? Jag kommer definitivt aldrig, så länge jag är försvarsminister, att medverka i en sån process. Det kan jag garantera alla. Ryssland invaderar Ukraina i februari 2022. Men Socialdemokraterna ändrar sig inte nu. De står fast vid sitt vallöfte om att Sverige fortsatt ska vara militärt alliansfritt. Jag menar, om Sverige skulle välja att skicka in en NATO-ansökan i det här läget så skulle det ytterligare destabilisera den här delen av Europa. Alltså öka spänningarna i Europa, och Sverige skulle bidra till att destabilisera läget ytterligare. Men sen väljer partiet att göra just det som de har varnat för. Och det sker utan offentlig debatt eller folkomröstning. Det är försvarsministern Peter Hultqvist som i april träffar några personer på ett möte i ett avlyssningssäkert rum. Och där byter han uppfattning efter 15 minuter. Sen svänger hela partiet. I watched the clock and then it's happened for me. Vem var det du träffade på det mötet? Jag har ställt de frågor till Peter Hultqvist som ingen annan har ställt. Och som han helst av allt skulle vilja slippa. Sverige söker medlemskap i NATO. Hej, Magdalena Andersson, Harris eller Trump? Harris är en självklarhet. Jag väljer Taylor Swifts val, jag väljer Kamala Harris. Tänk att jag behöver inte välja, det är helt fantastiskt. Jag bor i Sverige och här väljer vi inte Amerikas president, utan det gör man där borta. Ja, självklart Harris. Harris. Den svenska regeringen har självklart ingen uppfattning i vem som ska vinna det amerikanska valet. Det har inte regeringar, utan det är det amerikanska folket som ska avgöra. Så har svenska regeringar tyckt historiskt, och det är det enda rimliga förhållningssättet. Tidigare har ju svenska statsministrar tagit tydlig ställning till vem de så att säga hejar på det amerikanska valet, och tycker jag nog att Kristersson skulle kunna göra också. Ja, men vi har ju relationer med Amerika. Vårt mål är att se till att Sveriges regering, oavsett utfall i presidentvalet i november, kommer att kunna fortsätta ha starka band med Amerika. Den första filmen där med, men gud, Hultqvist. Ja, vi lägger upp en länk till den på Telegram. Ifall ni vill njuta och se den igen. Ja, men den är nog 9-10 minuter lång, och det är rätt intressant tycker jag att se hur de slingrar sig, hur de ljuger när de ställer samman så här. Ja. Och det är ju inget nytt, men ja, det är så här det är. Och i andra filmen, det kunde de inte riktigt bestämma sig. Det är ju alltid sagt så här. Alltid. Och de andra säger att nej, vi har alltid sagt så här. Och någon säger att vi har aldrig sagt så där. Nej, det har vi inte gjort. Men nu ser du. Frågan är om de vet vad de säger överhuvudtaget. Jag tror inte det. Nu varnar rest i alla fall Trump för att svika Ukraina. Jag tror jag är beredd. Inte så mycket. Nej. Men sen undrar Försvarsmakten vem har tagit 70 militärfordon. Jag stoppade ner dem i fickan och gick hem. Ja, men du. 50 elverk har spårlöst försvunnit. Mångmiljonbelopp är borta. Jaha. Det är en förening som heter Försvarsutbildarna i Ystad. Vad säger de då? Ja, de har skott sig lite. Det är de som har skott sig. Jaha. Tydligen. Det är skitjobbigt, säger John Boman, kommunikationschef för södra militärområdet. Är det de som ska bevaka Sverige och hålla oss trygga? Det blir en lucka för de har inga vapen. Du vet, det är som han som gick ut genom porten på sitt företag dag efter dag efter dag. De var livrädda att han smugglade någonting. Så de gick igenom det skottkärran varenda dag. Men det var aldrig något. Nej. Han smugglade skottkärror. Ja. Så kan det vara. Ja. Och när vi ändå är i Skåne då, så kan vi titta på där. De har köpt en stor IT-plattform 2017. Och den skulle spara över 100 miljoner i effektiviseringar. Gud, så bra. Ja, men istället så har den kostat 120 miljoner och nu ska den skrotas. Det jag tänker är att de behöver hjälp ifrån vanligt folk. För om vi skulle sköta våran privatekonomi så som de sköter våra pengar,
då skulle vi inte ha någonting. Så de behöver hjälp. Ansvaret för Stora Ensos fakturalögn faller tungt på finska staten. Och Wallenburgarna. Ja, de har ljugit om fakturalögner. Vad går det ut på? Va? Ja. Hur är det möjligt? Det var allvarliga brister i koncernens affärsetik. Nej, men det kan vi inte tänka mig. Nej. Och du, Stora Enso stoppar avverkning efter musselmassaker. Det låter det. Ja, jag tycker om musslorna, de ska få finnas, helt klart. Men ja. Grov miljöförstörelse. Ja. Ett brott som i Finland kan ge fängelsestraff. Ska vi stoppa de där grabbarna i fängelse då? Nej, de där ska vi nog stoppa upp någonting på. Men de har ju skickat ut Stora Enso till sina ekonomimänniskor ett internmail. Jag har ingen bild på det. Men de har gjort det. Att de ska skjuta upp betalningar till sina fakturakunder. De som de ska betala pengar till. Och skylla det på interna IT-problem. Okej. Det ligger väl de har lite köpt den där IT-plattformen från Skåne kanske. Ja, de har laddat in pengarna där. De gjorde likadant i juni. Och nu gjorde de så här i september. Så jag tror att Stora Enso har början till att bli Lilla Enso. Det är ett problem. Ja. Det är klart att man håller på att massakrera en massa musslor. Ja, det biter sig. Ja. Och sen Ericsson. Är inte det ett Wallenberg-företag där med? Jo, det lär det väl vara. Ett stort antal aktieägare med försäkringsgiganten Allians och fondjätten Fidelity i spetsen har gått ihop och stämt Ericsson på drygt 2 miljarder kronor. För det är ju med det mycket pengar. Det är bara fickpengar. Ja. Det där tjänar ju de på en dag, minst. Ja du. Jag tänker bara, snart kommer väl familjerna till alla de hade ihjäl via ISIS. Det här. De som inte sänder kungafamiljen. TV4, de ska lägga ner nu. Och då tycker folk, de är ganska upprörda över det en del. Alltså de ska lägga ner en plats i solen och hem till gården. Och så är frågan, jag brukar väl inte titta på varje scen. Men det är ju ändå såna lite ofarliga program. Lite trivsamma program kan man säga. Men nu förstår du, nu ska de ha nyheter hela dagen. Efter nyhetsmorgon så kommer nyhetsdagen ända fram till där efter 5 börjar. De ska ljuga hela dagen alltså? Det är bara propaganda från morgon till kväll. Ja, men tur man inte tittar på dem. De gräver sin egen grav tror jag. Ja. Janna vill använda tång som hållbart isoleringsmaterial. Det ska användas inom byggbranschen. Intresset för tång ökar. Ja, det är väl kanske inte så tokigt, men varför inte ägna sig åt lite hampa istället som vi vet fungerar. Ja, och som verkligen skulle göra underverk. För frågan är om inte haven behöver tången. Jag vet faktiskt inte, men jag skulle kunna tänka mig det. Det finns en del djur i havet som vill ha tång. Ja, det kanske bidrar till någon form av rening bort ikring och så här, vad vet jag. Men djurbebisarna i havet vill nog ha någonstans att gömma sig. Då tror jag tången är bra. Ja, hampa är väl för bra så att det blir det väl inget mer av. Nej. Och vatten är väl för bra. Vatten går åt skogen med. Är det inte för dyrt så är det PFAS i ett. Eller så är det sämre dricksvatten. Det är bara skit med vattnet. Allt från avloppsrör till vattenledningen är för dåligt. Vi pratade med han som levererar ved till oss. Vi eldar i badtunnan. Och han sa det att hans polare, de borrar ju brunn. Och de har så mycket att göra så folk går ifrån det kommunala vattnet mer och mer. Bara egna brunnar. Så det är väl dit vi ska härnäst nu. Jag har ju egen brunn. Ja, men du bor ju på landet så att du har ju inte möjlighet till något annat. Men vi bor ju i ett vanligt villakvarter. Och det är de som börjar borra för eget vatten nu. Och så var det här apropå vatten då i, var var det nu igen? Bollnäs, ja. Där någon hade brutit sig in i vatten. Det var ruschen. Ja, det var ruschen. Ja, det gick snabbt som attan så var det ruschens fel, sa de. Men man kanske ska låta bli att säga saker alldeles för snabbt. Kan ju vara så att det biter sig där bak. Ja, ryssarna blev lite förbannade. Ryska ambassaden tycker det var fruktansvärt oförskämt att komma och säga såna här saker. De tycker att... Ja, det verkar som propagandamedierna på uppdrag av myndigheten har hjärntvättat dem så mycket med russofobisk retorik att de har förvandlats till paranoiker.
som överallt inte ser något annat än Kremls hand, skriver ambassaden. Och jag tror de har alldeles rätt, för jag tror faktiskt inte att de har varit där och men varför skulle Ryssland? Och för det första så visar det sig att det var ju ingen fara med vattnet heller. Dessutom. Ja, det är så barns, det är så låg nivå. Ja, det är det faktiskt. Sårbar gasledning hotar svensk säkerhet. Ja, de har någon naturgasnät och det är avgörande för dricksvattenförsörjningen. Vad händer om flödet stoppar? Vad händer om ryssen kommer och gör någonting? Ja, jag vet inte. Jag tror ju inte att ryssen är något värre än amerikanen. Jag vill inte ha någon som kommer och gör någonting. Om man får säga så. Men det här med vatten. Jag letar efter någon som kunde leverera någonting jag kunde göra rent mina såna granitfönsterbräden och så här i mitt gamla hus. Och då snubblar jag över det här. Det här är en åsiktsyttring från PT Professional. Är Z-Water en bluff? Eller har SVT blivit lurad av en smart forskare som har ett egenintresse? Våren 2024 sändes ett reportage i SVT där bluffanklagelser riktades mot Z-Water och dess tillverkare PT Professional. Vi vill belysa den bakomliggande agendan från det som försåg SVT med information som det publicerade. Vi kommer även att få höra kommentarer från några av de många nöjda användarna av Z-Water ute i landet. I SVT:s reportage intervjuades en välkänd och till synes oberoende forskare från Lunds universitet. Det framgår inte att Ellevik har en forskarkollega som har ett eget företag direkt konkurrerande med PT Professional och Z-Water. Välkommen till dagens video. Vi ska göra en djupdykning kring det så kallade Z-Water. Här har vi Z-vatten. Då häller vi upp Z-vatten lite grann i den här vägen. Klunk. Företaget Ocam Technologies ägs av forskaren från Lunds universitet samt ägarna av KP Syd, en återförsäljare av traditionella rengöringsmedel och en lokal konkurrent till PT Professional i Karlskrona. Det är lite fascinerande att Lunds universitet har professorer som är ute på SVT och pratar i eget intresse. Men det är klart de är. Alltså det är så ynkligt. Sen undrar jag, hur kan det kosta pengar med ett nytt badhus och en ny ishall innan man ens har börjat bygga? Ja, men du vet, det är vattnet. Du måste ha vatten både för isen och för badhuset. Eller ville de ha is i groggen kanske med Karlskoga-gubbarna? Ja, det kanske de måste. För det här är Karlskoga igen då. Ja. 47 miljoner innan det ens börjar byggas. Helt fantastiskt. Say no more liksom. Ja, men jag säger more. More. Ja, jag säger more. För det här kommer veckans Karlskoging. Vi har plockat henne från Petras puckar. Vi ska stanna kvar på Gotland en stund. Under Stefan Löfvens regering 2021 så utnämndes nämligen Anneli Bergholm Söder till länsråd på Gotland. Ett uppdrag där en hel del pengar tycks ha hamnat fel. Inte minst när det dröjde 1,5 år för länsrådet att först och främst folkbokföra sig på ön. Något som gjorde att Anneli sparade 50 000 kronor i kommunalskatt. Gotland å andra sidan gick miste om nära 500 000 kronor i skatteintäkter. Utöver det så lät Anneli skattebetalarna stå för hennes mans resor mellan Stockholm och Gotland. Något som Anneli bad om ursäkt för och betalade tillbaka efter att det uppdagats. Efter haglande kritikstormar så slutar nu Anneli som länsråd på ön. Istället har hon fått ett nationellt uppdrag som handlar om att utveckla länsstyrelsernas beredskapsarbete. I en intervju till Sveriges Radio säger Anneli att hon är jätteglad över det nya uppdraget. Och extra glad är nog Anneli över de 1,4 miljoner kronor i lön som hon enligt en överenskommelse kommer att erhålla utan att behöva jobba under de kommande 16 månaderna. Vi spelar inte hockey, men vi spelar boll ihop hon och jag. Ja, jag gick en termin i samma klass av henne, men jag har inga minnen av henne överhuvudtaget. Jättegullig tjej, men tydligen är hon sniken och sugen på pengar och tycker inte att det gör något att vi betalar hennes lön. Nej. 65 år är hon. Hon behöver inte jobba en dag till. Nej.
Det kommer de ju att göra, för de kommer att få några fler miljoner någonstans. Men du, det där med att vara socialsekreterare och larma om slöseri med bidrag. Det är inget bra. Det är livsfarligt. Det är inget bra. Och vad de fick skyddstillsyn eller vad? Nej, fan heller 8 månaders fängelse. 8 månaders fängelse till och med, ja. Ja, hon är dömd för skyddstillsyn, men det går vidare till hovrätten. Så man ska inte vara ärlig i Sverige. Nej, det lönar sig inte. Brott lönar sig, skulle man kunna säga. Ja, det gör det. Och Sida, det fuskas det mest hela tiden. Ja, de har någon underorganisation på något vis. Ja. Som har hand om vatten. Jag tror det handlar om vatten. Global Water Partnership. Japp. Det var någon som jobbade där som larmade om oegentligheter. Ja, minst 5 av dem som förra året slog larm har försvunnit. De blev av med jobbet, men det handlar om budgetskäl. Ja. Som de blev av med jobbet. De anställda säger att kontraktet avslutas för de var obekväma. Ja. Nej, det är så mycket fulspel och det är så jävla dåligt. Ska vi åka till skolan och äta lite? Om vi säger så här, jag är jätteglad att jag inte har några barn som ska till skolan. Nej. Det var rubrik nu i veckan här om att de som inte vill äta gris, de får äta grönt. Ja. Och det var väl inga konstigheter med det. Diskrimineringsombudsmannen har kommit fram till att men det är väl inga problem med ät grönsaker om du inte vill äta griskött. Men det som slog mig då, det var en fundering, hur är det med andra då som har ännu större krav? Ja, om man ska äta kosher till exempel. Det har varit ett ärende för diskrimineringsombudsmannen där också. DO? Ja. DO har efter utredning gjort bedömningen att skolans förfaringssätt att som alternativ till den ordinarie skolmaten enbart erbjuda vegetarisk mat som inte tillagas enligt kosherreglerna särskilt missgynnar praktiserande judar som håller kosher. DOs sammantagna bedömning är att den kostnadsökning det skulle innebära för den aktuella skolan att erbjuda eleven koshermat inte är så hög att det kan anses motiverat att inte erbjuda eleven sådan mat. De begär att skolan ska betala 50 000 i diskrimineringsersättning till eleven och skolan har nu meddelat att eleven kommer att erbjudas kosher och har betalat ersättning till eleven. Och i och med det så avslutar DO-ärendet. Vad fan är det här? Ja, det är skillnad på folk och folk. Skulle man väl lugnt kunna säga. Jag menar, den här koshermaten, den är ju väldigt invecklad och tillaga. Ja, jag hade en skolkompis när jag gick ur gymnasiet som åkte över till England och vart au pair. Hon hamnade i en judisk familj. Och det tyckte väl inte hon var så jävla petigt vilken diskborst hon använde till vilken gryta. Och sen fick hon åka hem. Så det är ju jättepetigt. Och det där är ju faktiskt så att de har byggt sin version av hur maten ska funka efter en saga. Ja. Bibeln är en saga. Och jag vet inte om jag tycker att det är en bra saga alla dagar. Nej. Och sen handlar det om hur köttet ska slaktas också. Ja. Halal-slakt, det är alltså de som inte äter gris, de ska ha halal-slaktat. Men då, det är tillåtet i Sverige om djuret är bedövat, så det kan tillåta en bedövning. Men kosher, där får inte djuret ens vara bedövat när det slaktas. De ska alltså blöda ut, som de säger, alltså skära halsen av dem medan de är fullt medvetna. Och det är förbjudet i Sverige, alltså kan du inte köpa sånt kött i Sverige? Nej, det måste importeras från utlandet. Så då ska de alltså importera speciellt kött till den här eleven. Snacka om fördyrning, skulle man kunna säga. Ja, det är väl klimatosmart också, Dessutom. Men är det så att du har barn i skolan och du inte vill att de ska äta halalkött, då har du ingenting att sätta emot överhuvudtaget. För det är inga problem så här, med halalkött i skolan, säger de då. Inga problem alls, för att det är faktiskt så att det är slaktat enligt svensk djurskyddslagstiftning. Snubblar jag på tungan. Men det kan de väl inte säga, hur vet de det? Ja, det kan man fråga sig för de vet det, eftersom de importerar i stort sett, ja, i varje fall hälften. Varannan köttbit är importerad i skola och äldreomsorg. Ja. Så det är lite chansat. Ja, det vet de, det har de inte en aning om. Det är så att halalköttet, det är billigare att köpa in. Alltså så är det som gäller. Och de vet ju inte hur det är, om de ens har fått de här bedövningen eller inte. Nej. Det kan de ju inte, har de inte en aning om. Här ville de ta bort halalköttet i Botkyrka för att de tyckte inte att det var så bra.
Men se, det sket sig totalt. För det var ju så faktiskt att det här med utbildningsförvaltningen, förslaget om att förbjuda importera halalkött i skolan skulle strida mot lagen om offentlig upphandling. Alltså eftersom det är billigare. Det tar inte lika lång tid att slakta ett djur på det sättet än på traditionella svenska sätt. Ja. Visst är det trevligt? Man blir lite fundersam. Ja, jag har en liten film som visar hur de gör. De koscherslaktar. Är det faktiskt på den filmen. Jag lägger den på vår telegramkanal. Men ni får titta på den med varning. Det är till och med en varning i början på den. När vi säger telegramkanal, vi har länkarna till Telegram och vi har länkarna till Telegram, den här gruppen där ni kan lägga in era inlägg. Och det ligger i beskrivningen av videon. Vi har fått massor med mejl och några frågor här i kommentarerna, men där ligger länkarna. Så bara ni klickar, jag vet inte varför det inte går att söka fram gruppen, men Telegram är ett jävla knöl, fast det är bra för vi får prata fritt där. Och det är inte så många ställen vi får göra det på. Men lägg upp det ni hittar där i gruppen och sen så kan man kommentera och svara och greja där och vi lägger i våran grupp. Ska vi försöka att hitta på någon bra läggning till det här nu? Vi försöker. Vi provar med det. Ja, då undrar vi. Jag kanske ska blanda lite. Jag blandar lite i bild också, för jag satt ju på nu. Ja, så och blanda en kvart. Men... Ja, jag kände en som blandade ihjäl sig. Ja, vi undrar amerikanska valet. Kommer det ens att bli av? Kommer det att bli av? Ja. Det är inte många dagar kvar egentligen. Nej, det är ju inte det. Världen. Hej då. Kunglig bägare. Femsvärd. Ja, bråket har det varit ett tag. Kungstav. Parsistav. Sjumynt. Och 9 mynt. Ja, det påverkar hela världen. Det gör det. Det är en segerkrans. Någonting som går mot sin slut och börjar om. Och så har du en som är full i fan här borta. Massor med tricks i den där rocken. Och här har det varit bråkigt och det är det ju hela tiden inför det här nu. Men här har du ju en stadig figur. Och det är väl den rollen som han som vårdar Trumps märke. Det är ju stadigt och pålitligt faktiskt. Och här har vi den här lilla snubben. Han är också pålitlig. Men man brukar ju faktiskt säga att en page är ett mjukt, försiktigt litet ja. Så det är kanske möjligt att det blir ett val ändå. Rent generellt så skulle jag säga att det var ja. Jag tycker det ser ut så. Men det är min åsikt. 7 mynt, de har jobbat på det här. Och men är det din åsikt, inte det du får till dig från korten då? Jo då, det är det jag känner att jag vill ha. Menar det. Jag känner att det är ett ja. De har jobbat på det här bra länge och nu är det dags att skörda det här. Frukten av arbetet. Och hon är ju också då, det är väldigt positiv också. Väldigt fruktbar och... Vet du, den här snigeln. Lilla snigel, akta dig. Kan det vara att det kommer att bli, men kanske inte på utsatt datum? Det kan gå lite långsamt. Kan vara så. Ja, de kommer ju inte vara klara med resultatet ändå. Ja, fast vi frågar ju om det ska bli ett val. Vi frågar ju inte om resultatet. Det tar vi i nästa fråga. Nej, men kan det vara så att det kan vara lite fördröjningar? Att för det är ju mycket knas som läcker ut om den där Kamala nu. Det är mycket knas som läcker ut i alla ändar. Ja, det har jag hört flera stycken som har sagt att hon kommer att hoppa av.
Och vad händer då? Kan det vara... Är det Biden då? Nej, men det är som Obama sa. Du är ännu värre. Men att det blir ett val. Ja, det ser det ut som. Kan du inte blanda om och så frågar vi hur det valet påverkar oss? Ja, okay. Nej, men räcker inte det? Jag blandar dem. Ja, jag blandar dem. Det tycker ju du om att göra. Ja. Så får du blanda i bild nu. Det tycker vi om när du... Och du är i bild. Det är så bra. Vi har så mycket mat, men inget kors. Inget vadå? Korser. Alltså kors. Det är ingen kors. Min man kallar mig för huskorset ibland. Ja. Men han har ju varit av med mig nu. Jag sa det lite orättvist. Han är ju pensionär så jag är aldrig av med han. Men han är av med mig minst en dag varenda vecka. Ändå sitter vi inlåsta hemma hos mig i ett hörn eller också är jag här. Olika fall av ödeslotter. Ja, med min man flera dagar i veckan. Tycker du jag har blandat ihjäl mig nu? Nej, det blir jättebra. Och då är frågan. Hur påverkar det här oss? Eller ska jag fråga hur det påverkar världen? Vad blir det för påverkan av Jag tycker att det är bra om du ställer frågan innan. Nej, nu frågar vi om påverkan. Punkt, och där ska den inte ligga. Påverkan. Dam i bägare. Kung i mynt. Sexbägare. Generositet. Nu kommer han igen, den här kungen i bägare. Lurefaxen. Bråkigheten är inte slut på. Nej, det skulle ju förvåna mig mycket om det hade varit slut. Men då har vi ett Ester i varje fall. Dam, bägare. Hur kommer det här att påverka oss? Och då tänker jag att det kommer att påverka våra barn väldigt mycket. Känslomässigt. Ja, för våra barn är så illa hanterade. Kungen mynt, det är också en ekonomisk stabilitet. Det är en tröghet. De här är ju saktfärdiga kort, men det där är lite mer sprudlande. Men det är ju bara bägare nästan. Nej, det var det inte. Det är lite svärd också. Ja, han är ju... Det är i varje fall en tröghet och det är stabilitet. Det kanske innebär en lite... Det blir ett lugn kanske. Ja, det kanske blir en stabilare ekonomi. Kan vara så. Och sen så delar de med sig här lite grann. Lite generositet. Sexbägare. Riddare i stav. Är ju ganska stridig typ. Men rättvis stridig typ. Ja, fast han är lite slarvig eller oförsiktig. Ja, det kan det vara för han är lite bråttom ibland. Ja. Så det kan nog vara att det kommer att vara lite mycket, fast inte som nu. Nej. Kan det vara så? Kung i bägare, han är ju den lilla, han kan ju ha lite S i rockärmen. Lite grann dolt. Men samtidigt så har han ju ganska fina kort ikring sig. Ja. Lite bråkigt, lite stridigt, ordfighter, det kommer väl inte ta slut i. Nej, gode tid, vi har nog mycket framför oss. Det kommer bråkas lite mer, men det är ändå en nystart. Det är ju ingenting sagt om när ett eventuellt val blir. Nej. Om det nu blir den 7 november. Eller om det blir längre bort. Det vet vi inte. För som det verkar så är ju inte Kamala valbar. Ska vi ta ett par till? Ja, det tycker jag. Nu är vi ju på banan. Ja, vi kan ha rätt att fira i varje fall. Det känns bra. Det är bra. Eller det finns de som kommer att fira. Vilka, om det är vi eller om det är någon annan, det vet jag inte. Oj då. Ja. Det blir en liten nystart. Ja, vi är också ut på nya upptäcktsfärder. Men frågan är ju, det får du komma ihåg nu, hur påverkar det här oss? Så det här är ju för oss. Ja. Så du inte dribblar bort oss där när vi fick dryckesbägare och allt. Det blir 4 och samtidigt blir det en ny upptäcktsfärd. Ja. Det kan det ju vara på många olika Och du ser, solen är vit. Och det är den banne med nu. Det kommer att hända massa bra saker framöver.
Det gäller bara att ta bort den där ögonbindeln. Ja. Sluta och begränsa oss själva. Ja. Och titta, stjärnan. Ja. Men det är en ny start på alla sätt och vis. Ja. Vad den händer så kommer det att bli en del nya grejer. Ja, han sa ju det, Bashar. Mm. Och det ser inte negativt ut. Nej, jag tycker inte det. Jag tycker det ser jättefint ut. Mm. Sen kommer det ju hända saker. Men kanske med den trögheten. För nu tycker jag det händer så mycket. Men jag vill ha en stor att nu jäklar. Är vi nöjda så? Jag tycker det. Mm. Tack så hemskt mycket för alla goda både mejl och kommentarer. Och, ja. Tack så mycket. In på Telegram nu. Vi var 100 stycken såg jag nu. Mm. Ja, det är bra. Det är bra. Ha det gott, trevlig helg. Hej hej.